Anders! Vänta! Vänta! Föreställningen går inte ihop alltså. Men vi låtsas. Stoppa den nu. Vi stoppar den lite. Självklart så har jag den här stycken här i... Och vad är du så glad för? Vad sitter du... Vad står du där och hoppar för? Jag är också glad. Va? Den är du också glad? Ja, du också... Är den i byxorna? Va? Är den i byxorna? Ja. Mina byxor. Jag har lagt dem i mina byxor. Va?
Bakbyxor? Vad är bakbyxor då? Där var det! Vi ska snacka om det här. Mina damer och herrar, den röda nästduken!